Ja, detta är nya kopplingen. Extreme Clutch, australienskt märke. Kollat runt lite och folk rekommenderar Extreme Clutch. De ska vara ganska lättkörda. Jag har hört att OC-Geeken är jävligt jobbigt om du ska köra i trafik. Så jag har valt att köra en som ska vara relativt lättkörd då. 230 mm lameller. Solida. Hydraulisk uttrampningslager så du kan justera ganska mycket själv. Ja. Den är spesad till 1800 Newton så vi får se hur länge den håller. Men jag hoppas att den ska tåla. Det är speeding som hjälper mig att hitta den här då. Den går då. Stoppa av skiten. Pilotlag. Den vill sig inte riktigt. Det skulle varit längre den här centreringsstund. Skulle det vara sånt jävla lubrication på det här skitet? Jag köpte en kanske köpa och en kebabpizza. Nej, Jag fixar en... Håll vad är det med Mattias? Jag tänkte om vi har en sån lite. Men det har du ju. Det var den lilla. Ja, men... Den har kommit lite snett. centreringsstolen. Ja, det satt på. Ja. Men... Det var inte intryckt då? Jo, det var intryckt. Men sen så la ju sig den yttre lamellen lite snett. Ja. Och så då man var tvungen att dra ut centreringsstolen så släpper den pilotlaget och centrerar bara mellan de två lamellerna. Ja, och då håller inte den sig centrerad. Nej. Ja, titta. Den är jävligt rakt ut, ja. Ja, den är 100. Snyggt! Vad skulle de dras med? Väldigt lite. 18. 18? Inte mer? Nej, 500 fullt lite. Va? Det här är de nya växellådsfästena som jag har köpt. Eftersom jag ska köra mer effekt så vill jag att lådan ska bli stabilare. Så det får vi ta en bussning då. Från Excessive Manufacturing. Har du det? Ja, då kan du köra här. Jag drar den till. Ja. Håller jag i? Ja. Tjena då. Så det räcker. Jag lovar dig, jag gick faktiskt moment för 2 veckor sedan. En gång om året. En gång om året? Ja, de måste gå, eller varannat år är det. Momentkurs. Mm. Och så ska man visa att man kan dra om moment. Det är typ så basic. Motfästena. Nu när jag ska köra med effekt i motorn så kör jag med polybussning även till motorn. Och det är samma företag som eller växellådsbussningarna. Och de är 65A då i HD. Det är likadant som till växellådan. Det var inte andra i växellådan då? Nej. Okej. Okay. Vad hette företaget? Excessive. Nej, tack. Bitch, you little super saiyan chef, so break the game up like a roof. I'm up right now, bitch, fuck up next. I want that mouth, I don't want sex. Oh, the chef, he be always flexing. I swallow prime with recollection. I'm pulling vintage cards out of my collection. I ain't got no time to talk, so just fucking tell. Bitch, this rapping shit is easy. 1, 2, 3, 4. 1 or 2 blunt spark.
wondering, do you fucking copy? This is chef shit, so don't you fucking copy. I'm taking first place like a blue shell. How you doing, chef? Bitch, I'm doing... Kom härifrån så får du mer bättre vinkel. Det är inte lätt att filma. I'm so fucking sick of all this fucking fuck shit. Yellow Chevy guns, bitch. I do this cause I does this. How they hate me today, but they gon' love me tomorrow. Bitch, I'm pulling out with y'all. We be banking Wells Fargo saying that you a dog, but I ain't never heard you bark though. Sick of all you fucking Nakamaros. Oh, I think I'm guilty. I body beats with toe tags. Rhyme slow with my team. YBG, yo, that's your boy gang. Fight legal bitch, I'm back with a bang. I can't get no sleep, I'm getting to a bag. Say that your ass falling and all I say is same time to and cold without compression. They all lames. Hey. Ja, då var motorn i. Dock har vi lite problem med motfästena. Ni kan se här. Den gängar på alldeles för lite. Så vi ska mejla dem som köpte dem av och sen se om de har någon lösning. Annars får vi borra upp den och svetsa dit en gängstång, tror jag. Så vi inväntar svar. Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas and shiver. Thinking about South Lake, thoughts on the river. Eftersom att han som tillverkar motfästena bor i ett annat land så ligger han efter tiden och vi orkade inte vänta, så vi borrade upp som ni såg och svetsade dit en gängstång. Det blev riktigt bra faktiskt. Skickade de här bilderna till leverantören och han sa att det kommer fungera utmärkt. Så vi kör på det. Dress like a motherfucking god when I reach the start. Niggas always tell me that I made it from the empty slot. Change ways, niggas no truth, no fly. Fuck a wet bread, no top, no smart. Lille diamant. Ja, här har vi då min lille diamant. En Precision 6870. Jag har ju redan kollat på den här. Ja, du kan ju inte hålla dig. Så är det väl som vanligt. Oh. Vad fin, Preben. Oh, okej. Folk vill säkert veta lite om den. Det är 68 mm in i kompresshuset och 70 i avgas utåt. Den är spesad till 1100 häst. Men det finns folk som plockar 1100 hjulhäst med dem. Jösses, så hur mycket effekt siktar du på då? Det vet jag inte. Det vet inte. Men om du hade fått ett önsketänk, vad hade du varit glad över att få? 1000 i motorn ska jag ha. 1000 i motorn, där har ni. Så om inte Matte får 1000 i motorn, då vad gör du då? Då är det inte salu. Nästan så du ger bort den, eller vågar du säga det? Nej. Nej, vad ska jag? Folk säger att de är dyra, men jag har bara hört typ gott om Precision. Jag testade lite andra märken, men inget jag har fallit för typ sådär. Ja, du har haft 2 andra agg innan du köpte detta. Ja, men det är ju som du säger, bara att kolla på kompressorhuset så ser man ju hur fint. Det känns verkligen som att de har räknat ut hur luften ska flöda gentemot den som sitter i min. Och den är kullagrad också. För de som undrar, det är inte glidlagret. Vad sa du? Inte? Det är inte glidlagret. Inte glidlagret, nej. Och vad är fördelen med en kullagrad turbo då? Snabbare spol är det. Typ. Sen är det en T4 Flens Divide. Och det ska ju också ge bättre spol då, säger de. Är det någonting du fick välja när du köpte denna turbon? Ja, man kan välja. Antingen kör man T4 vanlig då utan den här. Eller så kör du med det här, eller fanns det V-band också. Ja, V-band. Och innan hade du ju V-band. Det är svårt att hitta grenrör. Ja. Men det är ju rätt smidigt med V-band annars ju. Det kommer ju vi ihåg på den andra. Ja. Att man kan justera den lite mer efter hur man vill att det ska sitta i motorn. Varför jag har valt den här turbon kanske folk undrar. Och det är för att jag har snackat lite med folk som har kört den och även motorbyggaren som byggde min motor rekommenderade 6870. För det ska vara väldigt trevligt register på gatan då. För jag kommer köra mest gatan med bilen i plan. Det är typ den roligaste turbon du kan ha. Alltså ja, de säger det. Ja. Ja. Vet du någon mer som har kört den här snurran tidigare som du har pratat med? Ja, det är folk inom Supra. Supra-folk. Ja, Supra-folk tycker om det här.
Ja. Så är det. Vad är det här för papper här i? Men inte ens kolla. Är det typ ett värdepapper eller? Det är här du berättar vem du är, eller? Ja, vad du ska använda den till. Ja, om du är glad, förstår du? What model and year is the car? Aha, du. Okej. Ja, det var väl lite kul. Ja, jag kan få en tröja. Tröja? Mm. Den får man ju skriva i. Så att de ser till att du sätter den i en vettig bil, eller? Mm. Har jag hämtat paket till dig? Men vad är det du har beställt då? Jag vet knappt själv. Ja, men du snackade någonting om att det var till spindeln. Ja, det är en lager bland annat. Lager bland annat. Så för er som inte kanske såg förra avsnittet av, eller då avsnitt 2 kan vi väl kalla det, av då Mattes framvagnsmontering, så har det kommit in skit i spindlarna, så vi tänkte öppna upp och titta. Se hur det ser ut. Och nu har han beställt hjullager då. Vart beställer du det? Jag vet inte, är det lätt att hitta till Supra? Ja. Värdesports. Värdesports. Package time. Var har du lagt turbon nu då? Aha. Jag vet inte vilket paket det var detta då. Bra koll du har på saker du beställer. Det är nog Värdesports. Det kan man, ja det är det. Kniv. En kniv? Men det fanns här, Matte Fransson. Detta vill man inte öppna med den här. Aha. Varför inte det? Därför du har tappat bort kniven. Jag har tappat bort kniven. Då öppnar vi med skjutbort när det är en sax på väggen. Ja. Där. Vad var det för något? Vad sa du? Han har skickat massa jävla nyckelring. Oh my god! Jag hoppas inte jag har fått fel. Nej, säg inte det. Va? Front wheel bearing. Ja, okej. Det var en överraskning alltså. Vad fint. Bromsar. Det är hur många som helst. De var faktiskt fina. Vad var det här nu? Ja, just det. Och dessa beställer du väl nya för att... Jag spräckte bussningen. Ja, just det. Vi spräckte dem istället. Så de kommer sitta och ersätta här nere. Så det är då ett styrstag. Så den bara gängar man på då. Här i. Det är en invändig gänga, så bara gängar du på den. Ja, jag kan väl inte släppa att vi fick såna här. De var jättefina. Great. Ja, tanken var väl att vi skulle filma... Lite spex. Men den här vloggen lär nog bli ganska lång ändå. Så jag tänkte vi kör det i nästa typ. Så kan ni ställa några frågor om ni har. Ja, då har ni ju chansen till det, ja. Om det är något speciellt ni vill att jag ska prata om. Ja, det var en bra idé. Du har lite mer paket att öppna med, va? Ja, det är specialleverans från Speeding som Som har är- kommit. Ja. Vi har även fått grejer från Amerika. Det kan vi visa då. Ja. Höga. Aj. Så. Det var dagens avsnitt. Yes. Vi kommer väl köra lite varannat så, men vi kommer väl vara med båda två i varje avsnitt för det mesta. Men du jobbar ju skift så du kan inte alltid vara med. Nej. Nej. Men nästa avsnitt kommer bli mer, ja men det kommer bli Silvian då. Och jag tänkte reveala mina nya fälgar samt unboxa lite grejer. Får se hur mycket man hinner med. Man vill ju inte att videorna ska vara för långa heller. Men som sagt, som Matte sa innan, kommentera vad ni vill veta om Mattes motor så fixar vi det till vloggen efter nästa vlogg. Vilken blir det? Jag har Jag inte vet ens fan. koll. Det märker vi. Ja, jo. Nummer 6. Glöm inte subscriba och gilla klippet. Kommentera. Ja, hej. Nej.